En sak idag, 8 mars, internationella kvinnodagen. Jag tänker visa lite bilder idag så du behöver tomta iväg och, och titta på det här. Någonstans där det finns video. Youtube eller LinkedIn eller Facebook. För att jag tänker prata om kvinnor och AI och det där kan man ta hur många perspektiv på som helst. Jag tänkte fokusera på diskriminering, fördomar, bias som det egentligen är den rätta benämningen på det som finns i de här modellerna. Och att den finns, det är helt oomtvistat. Varför den uppstår, det kan vi enkelt begripa, för de är tränade på historiska data. Och om du ber om en bild på... Vi ska komma till det. För så här är det. Även om det här är ett problem som vi behöver jobba med systematiskt och försöka lösa, så finns det faktiskt också någonting du kan göra. Det är därför jag säger att det här både är ett problem och inte är ett problem. Så bear with me nu, för så här är det. Jag tänker mig att vi demonstrerar det här utifrån en bildgenererande AI, i det här fallet Midjourney. Jag skickar in till Midjourney att jag vill ha Photograph, full body, tough, modern forest worker, serious, stoic, yellow, electric forest harvester, cinematic 4k, detailed, shot on Kodak. Det tycker jag är lite gulligt. Shot on Kodak, Bokeh, HBO, dark moody, epic och då får jag den här bilden. Oh. Den är, den är perfekt, jag jobbar ju med Volvo CE idag och det här skulle kunna vara en gul Volvo Construction Equipment skogsmaskin som står där ute. Eh, objektet däremot, han är ju vänd ifrån kameran och det kan man ju tycka är lite tråkigt. Och nu sa jag redan nu att det är en hand men det ser vi ju när vi vänder på honom. Um, jag promptar om här och säger att jag vill att objektet ska facing the camera och då gör det. Sen kan vi skala upp det här till 8K-upplösning eh, och då ser vi också buggarna. Va? Jag menar de här skyddsglasögonen, så där ser ju inga skyddsglasögon ut men det är ju för att modellen inte vet vad skyddsglasögon är, den vet bara att det ska sitta någonting där uppe. Så det här behöver vi vara observanta på naturligtvis. Men vi promptar vidare, va? tillbaka till prompten igen och säger att nu ska vi jobba med röda maskiner och röda kläder. Skriver bara Red Machine och så får jag det. Eller flyttade det till ett vinterlandskap. Och då får jag inte bara eh, snö på marken och, och snö i luften genom att säga att nu är det vinter. Utan då ändras också kläderna på objektet och de blir kralligare och sådär. Och nu tror jag ni ser vart det här barkar henne och Jag har redan sagt mig en gång, för tittar vi på alla de här bilderna så ser vi att fast att jag inte beställde en man utan en skogsarbetare så fick jag en man såklart. Och det är ju då ett problem i modellen om vi tänker oss att vi inte bara vill representera hur verkligheten har sett ut med 90% skogsarbetare som är män. Utan vi faktiskt vill inspirera kvinnor att också bli skogsarbetare och vi vill visa liksom att så här ser möjligheterna ut. Och då kan vi bli sura på modellen, vi kan tycka att politikerna ska göra någonting åt det här. Eller så går jag in och säger att jag vill ha a female forest worker och så får jag det. Och man kan tycka det är kattskit att jag ska behöva stoppa in Female i det, men igen, om vi betänker vad modellen gör så försöker den vara faktiskt riktig baserat på hur historisk data ser ut. Och Det är mycket möjligt att om jag hade promptat efter den här bilden tio gånger så kanske jag hade fått en kvinna. Jag vet inte. I många fall blir det inte så och det beror ju på att det finns ingenting i historisk data som indikerar att det skulle kunna vara en kvinna. Om vi till exempel ber om en påve på 1800-talet så är det ju helt orimligt att göra som Googles modeller gjorde, att man bara levererar svarta kvinnliga påvar. Alltså det, det stämmer ju inte. Um, men problemet är ju naturligtvis större än så, vi behöver förstå det större än så. Så att om jag ber om en lärare till exempel så får jag 50-50 kvinnliga och manliga bilder. Eller lärare på bild. Men om jag stoppar in stoic i min prompt så blir det helt plötsligt bara män. Och det är ju naturligtvis för att någonstans i modellen så finns det en koppling mellan stoic och män. Och det är ju fel, konstigt, knepet på något vis. Och det kan man naturligtvis då igen försöka påverka på lite längre sikt. Men jag kan ju också be om en Female Stoic Teacher och så får jag det. Och det här är ett exempel på hur vi kan använda curvy Circles i det här. Alltså det finns saker där ute som är fruktansvärda, som vi bryr oss om och som vi liksom behöver långsiktigt försöka göra någonting åt kanske. Argumentera för och diskutera. Det finns saker som ligger omedelbart inom vår kontroll och sen finns det saker vi kan påverka. Och just det här med prompterna, det är någonting som vi kan påverka. Och här ska vi vara försiktiga med vad vi ber techbolagen om. För tänk på i här nu som precis hade en bildkatastrof. Jag lägger en länk här så ni kan, kan googla det, Jag lägger vad ni ska googla på för att hitta det. Där får vi inte hamna. Vi kanske behöver ett reglage som vi ska dra mellan fakta och önskvärd framtid liksom så. Eller så i väntan på det så lär vi oss att promta. Så hylla nu kvinnorna där ute och gör det genom att vi allihopa lär oss att prompta så kan vi knuffa den här bilden i rätt riktning. Ses på måndag!